Välkommen hit, Anton. Tusen tack, Björn, och god dag allesammans. Du, tung titel, specialist på påverkansoperationer. Det hade man velat vara. Ja, och det är ödmjuk situationen, men ja, vad ska man säga? Jag sitter ju med de här dagarna i ända och har gjort det nu i över 10, snart 15 års tid. Så lite mer specialiserad är jag väl än vad andra är i alla fall. Nu tycker jag att du är väldigt, väldigt ödmjuk. Jag vet att du kan det här ämnet och jag tänker att nu ska du få lära oss vem det är som ljuger och hur vi kan avgöra vad som är sant. Varsågod. Tusen tack, Björn. Nu kliver vi på. Vem ljuger och vem kan avgöra vad som är sant? Anton Liv heter jag och jag har förmånen med att jobba med både myndigheter, företag och enskilda individer på det här temat. Det är lätt att prata om begrepp, informationspåverkan, potentiellt skadlig kommunikation som illasinnade aktörer använder. Eller desinformation, avsiktligt och vilseledande information för att tjäna pengar eller förstöra för individer och samhälle. I slutändan, och det jag tycker du ska ta med dig som enskild, det är att det handlar om lögner som är väldigt illasinnande eller skadliga. Vi lever i ett fantastiskt land där man får ljuga som en del av opinionsbildningen. Av det demokratiska samtalet. Var det okej, var det inte okej? Ja, det är upp till dig. Men nu ska vi fokusera på de som ljuger för att skada oss. 2007, då skaffade jag mitt Facebook-konto. Och många av er hade väl kanske redan skaffat det eller gjorde det åren därefter. Digitaliseringen är fantastisk och jag är gärna en ambassadör med allt det fantastiska som följer. Men med det goda så kommer ju också en baksida. Eller det ger ju också möjligheter för statsaktörer, kriminella, enskilda opportunister som vill lura dig och mig på pengar här och nu att nyttja samma teknik. Och tyvärr, eller de facto är det det jag ska prata om nu i några minuter. Hur illasinnade aktörer använder tekniken för att ljuga och lura dig och mig. Vi börjar i ett illustrativt exempel. Tänk dig in att du kommer till en ny planet, en fantastisk planet med fantastiska invånare, de här aliensen eller rymdvarelserna. Precis som du fick Facebook 2007 så ger de här rymdvarelserna dig saker att lukta på, saker att smaka, känna, uppleva. Det är väldigt god stämning och det har ju stort varit med digitaliseringen, sociala medier med mera de sista åren. Efterhand så kommer du till den här hemska insikten att ja, det är nog inget rymdkalas jag är på, utan det här är en fälla. Det handlar om att rymdvarelsen är kannibaler och de ger mig alla de här goda sakerna för att sedermera kunna äta upp mig. Med allt det goda kommer någonting dåligt. En fiktiv illustration på hur man kan se på baksidan av digitaliseringen och sociala medier. För individen, för dig och mig som anställda vid ett företag eller en myndighet, som privatpersoner i Sverige eller i samtiden, så medför ett antal sårbarheter och utmaningar. Till exempel, vi är väldigt sårbara för manipulation. Idag så kan vi till syvende och sist, tycker inte jag, avgöra vem som ljuger och vad som är sant. Vi vet inte om en bild är manipulerad, om den är genererad av AI eller vem som ligger bakom det från första början. Kanske någon har betalat en individ för att just du ska få höra det här budskapet och tycka eller tänka på ett visst sätt. Det kan också bidra till stigma och olika kultbeteenden. Till exempel att jag är orolig för vaccin, men jag vågar inte prata om det för att jag vill inte bli förknippad med en antivaxare, etc. Eller konflikter när det gäller ideologi eller sakpolitik. Och det kan hämma relationer på arbetsplatser eller andra miljöer. Vi kanske inte vill eller får vara de vi är. Läser vi nyheterna, scrollar vi flöden, lyssnar vi in till radio och pratar med vänner och bekanta så är det väldigt mycket just nu. Det är en förhöjd terrorhotbild, det är påverkanskampanjer, det är smarta AI-system som skapar det ena och det andra. Men vad finns bortom de här rubrikerna? Hur kan du och jag tänka? Jag ska försöka ge några exempel på det här och försöka illustrera det så pedagogiskt jag kan. Sen är det upp till dig att vara vetgirig, nyfiken, källkritisk och lära dig mer på egen hand. Ett sätt att se på den samtid vi har och de informationsflöden är att titta in i den här torktumlaren eller tvättmaskinen och tänka att ja, men kanske just så här fungerar det. Min fakta ifrån min uppsats
skickas in i en torktumlare där förunt lögner, kritik, åsiktsbildning. Kanske någon fångar upp den, använder det för att lura människor eller påverka politik. Ett exempel i närtid. För någon eller några veckor sedan så uppmärksammades det falska rykten eller ryktespridning om förskolan och sexualundervisning. Ja, men det optimala ämnet att skapa turbulens. Barn och sex. Men hur kan det här ha gått till? Jag vet inte, men man kan tänka sig att både från staten hela vägen ner till förskolan så kanske det fanns vissa brister i hur man kommunicerade läroplanen, hur såg utbildningen ut. Man kanske inte har resurser att nå ut med hur det funkar och hur ska det funka till allt och alla, till exempel. Kanske mer proaktiv, reaktiv än proaktiv. Kring det här så finns det en legitim åsiktsbildning. Man får tycka att skolan gör på det här sättet eller på det här sättet. Det finns mycket okunskap. Det finns de som aktivt vill förstöra och ljuga för andra för att lura oss med mera. I det här fallet så förekom bland annat en TikTok-visning eller annan visning i sociala medier där en enskild så kallad superspridare, en känd individ som får ut mycket innehåll till världen och omvärlden, fångat upp en debattartikel, förpackat den snyggt i 15-20 sekunders videomaterial och fått spridning på det här. Och helt plötsligt så börjar det med fakta från en myndighet, förstärks upp med en debattartikel och hamnar i en kanal som kanske syftar till att få uppmärksamhet eller tjäna pengar. Och i slutändan så behöver både förskolor, personal, samhället hantera. Är det här ett rykte? Är det en illasinnad kampanj? Är det okunskap? Vad ska vi göra? Det är opinionsbildning, eller så ser samhället ut med dess fördelar och nackdelar. Det här caset tror jag är som handen i handsken för den som vill förstöra för Sverige, kanske ett annat land. För kriminella som vill tjäna pengar. Eller för opportunisten som bara ser, ja, men här kan jag göra någonting för min egen skull. Sko mig på andra. Och alldeles strax kommer vi komma in på den här spelplanen. Vem är det som ljuger? För det är många. Ofta när vi pratar, eller förlåt, när vi lyssnar på våra politiker, myndighetsutövare och andra, så pratar de om främmande makt. Ryssland, Kina, Iran, den typen av länder som har stora påverkanskampanjer och apparater emot Sverige och svenska intressen. Ja, så är det. Men vi måste vidga det här perspektivet väldigt mycket mer. Nu vill jag att du tänker dig att du går in i mataffären. Du tar den största av kundvagnar, för nu ska du handla mycket. Tänk mataffären eller samhället som ett ekosystem. Eller i det här fallet ett ekonomisystem. För min bestämda uppfattning är att det här handlar väldigt mycket om pengar, varor och tjänster. Som inte alltid följer etik och moral. Eller är lagliga för den delen. Så om vi börjar där. Ja, vi har ett antal statsaktörer som använder stora apparater. Hundratals olika medieaktörer som sprider statens propaganda för att nå statens målsättningar. Vi har terrororganisationer, Hamas, ISIS etc. som använder kommunikation för att nå sina budskap, nå sina målsättningar. Sprida skräck, oro till exempel. Mycket politik, underminera, förstöra etc. Men vidga det här nu som jag sa. Men till syvende och sist så kan vem som helst idag genomföra en omfattande illasinnad påverkanskampanj. Jag kan efter det här passet gå in och köpa hundratals följare till mina sociala mediekonton. Jag kan köpa hundratals likes, delningar. Jag kan köpa en trollfabrik som säger att det här är bra och en annan trollfabrik som säger att det här är dåligt. Och jag kan göra det för en normal lön. Jag kanske kan ha en budget på 1000 kronor och få ganska stor effekt. Så till de här staterna så har vi grovt organiserad brottslighet. Vi har terrororganisationer. Men vi har också enskilda bedragare. Är det mycket nu om Israel, Hamas eller mycket om covid, mycket om deklaration? Om det hoppar ju andra in för att tjäna pengar där och då. Så pengar är en stor faktor. Jag kan idag som enskild köpa en tjänst med underleverantörer i andra länder för att påverka dig och mig eller dem och det i ett annat land. Och det är billigt. Att ta med sig. Och medvetenhet är centralt i det här. Får gärna testa själv att använda Google eller en annan sökmotor och sök buy likes, buy engagement.
Och då ser ni den öppna delen som är laglig, men man kan reflektera över. Vill du ha någonting bättre så kan du ta dig vidare och kanske hamna hos Team Jorge eller någon annan leverantör som erbjuder mjukvara där de har 30 000 falska profiler som för din agenda för att tjäna pengar eller lura människor. Kliver ner på dig som individ igen när vi lämnar det här ekosystemet och tänker dig i bakgrunden. Så bara, vem är vem? Kan vi avgöra det? Och vem är ett troll? Ett nättroll på det här sättet illustrerat idag. Ja, jag tror att även det begreppet måste vi vidga. Ibland kan det vara en individ som bara uppträder som ett troll utifrån att den driver opinionsbildning. Den kanske har en retorik som är hetsk, illasinnad, går på person och inte sak. Men det är lagligt så länge det inte är hot och hat till exempel mot en enskild. Det kan också vara en individ, och det kan vara du eller jag, som omedvetet knuffas av någon. Kanske Ryssland eller en kriminell försöker påverka oss. Ja, men jag ser väldigt mycket av det här innehållet just nu. Då får jag en åsikt om det också och tycker någonting. Det kan vara individer som är betalda. Under covid-pandemin när det var som mest intensiv, då var det uppmärksammade fall där kända influerare, influencers, hade blivit erbjudna betalning för att tycka si eller så om olika vaccinproducenter. Från det stora till det lilla. Tekniken är verkligen fantastisk. Och om man för något år sedan behövde göra mycket analogt så kan man idag göra väldigt mycket automatiserat. Och när man tittar på den här typen av bilder, här har jag använt ett AI-genereringsprogram. Jag har skrivit in texten upp i hörnet här. Jag vill ha en svensk medelålders kvinna. Hon ska vara fotograferad med ett särskilt kameramärke på det här sättet, med det här ljuset kanske. Och då får jag upp en bild direkt. Här kan ni fundera lite senare idag om, men hur ser ni på den här typen av teknik? Bilder, texter, videofilmer, röstmeddelanden som är AI-genererade. Ska en politiker berätta när de har använt AI för att ta fram satir på sin motpart, sin opposition? Ska sälj- och marknadsförare använda eller berätta att de använder AI, syntetiska bilder, texter när de säljer varor och tjänster? Vad är okej? Vad är inte okej? De facto är det här en gråzon med 100 nya nyanser. Där vi ser politiker i USA generera AI-filmer över sin motståndare och använder dem i opinionsbildning. Vi ser enskilda individer som kanske vill vara mer anonyma som använder en syntetisk bild istället för sin egen bild. Och alla har de här möjligheterna. ChatGPT och andra tjänster finns där och vi kan använda dem och jag tycker att vi ska använda dem. Men vi behöver använda dem med respekt och värdera etik och moral högt. Några exempel på utmaningar. Både hemska utmaningar och kanske mindre hemska. Men hur ska vi hantera det här? Ja, det ofta blir att vi pratar om källkritik. Och även om jag själv säger att det är jättesvårt. Ja visst, källkritik är jättebra. Men det kräver att man gör någonting mer än att säga att källkritik är jättebra. Det kräver att man går in på internetkunskap.se och lär sig. Vad är källkritik i dagens digitala samhälle? Hur tar reda på hur en bild är fotograferad? Hur kan spåra ett citat? Hur kan jämföra mellan olika tjänster till exempel? Ska vi titta lite på hur man kan se ett större perspektiv återigen. Hur hanterar vi de här utmaningarna? Både som samhälle, som verksamhet och i slutändan dig som individ. Vi börjar med samhället eller verksamheten för att ni ska få perspektiv. Och sen avslutar vi med dig som enskild anställd eller enskild privatperson. Jag tror att man måste jobba väldigt mycket med proaktivitet. 8-5 eller när man arbetar. Här och nu, utbilda anställda, jobba med proaktiv kommunikation, öva, öva, öva och träna. Ni måste också ha en förmåga att förstå omvärlden med strukturerad omvärldsanalys eller hotunderrättelser. Vi behöver en organisationsdel eller en förmåga att ta reda på hur det ser ut. Vi behöver kunna bedöma. Vi behöver kunna hantera olika situationer. Vad är det som händer? Vad ska vi göra? Och vi behöver ha en förmåga att utvärdera. Vad hände? Jag trodde på det där. Vad ska vi göra nästa gång för att inte tro på det? Fokuserar man på ena hörnet här, den personliga brandväggen. Så tycker jag att du som individ
ska hålla huvudet kallt. Vad kan det betyda? Ja, drick ett glas vatten innan du går i opposition. Tyck vad du tycker, men tänk efter lite mer. Var lite coolare. Var samtidigt nyfiken, vetgirig. Lär dig om de här tjänsterna. Det där är inte något som mina barn håller på med eller han på scen snackar om. Ta reda på hur tekniken fungerar. Prata gärna om troll och de dumma. Ja, men var en god en själv då. Håll hjärtat varmt. Var en alv. Från att lajka den enskilda myndighetens inlägg till att bidra till respekt i samtalet. Uppmuntra bra saker. Var nyfiken, ställ öppna frågor. Händerna rena. Ja, idag är informationssäkerhet, kunskap om digitalisering, det är en hygienfråga. Så vill du inte smutsa ner dig, så var nyfiken och lär dig lite mer. Och det mest grundläggande har stor effekt. Hur man jobbar med lösenord eller hur man uppdaterar sina system. Att man tittar på det här, det har stor effekt. Så kom ihåg det. Där avslutar jag, Björn. Ja, stort tack. Det finns ju jättemycket att prata vidare om. Och tack för att du tog dig hit ända från... Falun bor jag nu. Ja, precis. Det är så himla mycket bättre att ha dig här på platsen på länk. Så tack för det. Du, när man lyssnar till dig så är ju det här digitala informationslandskapet är ju superrörigt. Det är jättemånga som ljuger och de har jättemånga olika syften. Och nu gav du oss lite tips på hur man som individ kan tänka. Hur ser du på informationssamhället, alltså det digitala informationssamhället om säg 10-20 år? Har vi kommit till rätta med ja, jag är positiv, eller försiktigt positiv, men jag tror att det kan bli värre innan det blir bättre. Mm. Och jag tror att vi behöver tänka om både som land och individ. Sluta tjata om att vi ska försvara demokratin, moderera, censurera, utan mer om ja, men vilket samhälle vill vi leva i? Vad är det som är bra? Och sen ska vi liksom sälja det och uppmuntra det. Mm. Att vi kan stå här. Där har jag en liten följdfråga då, faktiskt passande nog. Det är många som ljuger och du sa också inledningsvis att man får ljuga i svensk opinionsbildning. Om jag då som vanlig internetanvändande medborgare ser att någon delar information eller att en förtroendevald riksdagsledamot ljuger rent ut för att vinna politiska poäng. Om jag då går in och rättar desinformationen eller argumenterar emot på de sociala plattformarna, då bidrar ju jag också till att den felaktiga informationen eller motståndarens argument får större spridning. För det är så de här plattformarna fungerar. Och frågan jag vill ställa till dig, finns det någon möjlighet eller hur ser du på möjligheterna till ett demokratiskt samtal och framåtsyftande då för samhällets samtal på de här digitala plattformarna? Jättebra fråga och svårt att ge ett enkelt svar. Men jag tror att nu både plattformen själva och politiken har ju yrvaket börjat förstå att vi behöver hantera det här på ett bra sätt. Och jag tror att det spelar ingen roll för dig som individ eller verksamhet vem det är som ljuger. Du måste ändå ha en förmåga att bedöma. Vad är det här? Hur stor är målgruppen? Varför säger de som de gör? Vem ligger bakom? Sen om det är någon som byter mot lagen eller en kriminell eller ett annat land, ja, men då får du anmäla, flagga, kanske rapportera till polisen. Är det en förtroendevald i Sverige? Ja. Ska jag ge mig in i den här debatten eller inte? Är det ett stort forum? Ja, men jag kanske, här har jag bra saker att föra in. Ja, men gå in då och sen tänker du att du pratar till de andra som är tysta. Och är schysst emot dem och kanske referera till internetkunskap.se eller så här. Jag tänker också på det här du sa att källkritik det är tidskrävande om jag förstod det rätt. Och då har det kommit ett sånt här litet kompletterande begrepp som är källtillit. Vilket i praktiken innebär att man då kanske mer proaktivt vänder sig till källor som man vet har bättre kontroll- och granskningsmekanismer. Alltså traditionella medier som följer journalistiska etiska principer eller forskning med hela det kontrollsystemet. Men så var du också inne på AI och att det är så himla lätt att manipulera texter, bilder, videos. Och det som jag tänker då, det är ju att om man till exempel gör en journalistisk granskning och letar fram dokument, nu är det väldigt lätt att hävda att ja, men det där är ju AI, det där har aldrig hänt, det där finns inte. Så nu kanske vi med den här nya tekniken, eller ny är den inte, men den har kommit till allmänt användande. Då kanske vi inte ens räcker med källtillit. Och hur gör vi då? Nej, annars, om man ska prata om någon form av magisk silverkula så tror jag att källtillit är det magiska. Gör jobbet ordentligt, skapa tillit till en aktör. För mig själv är till exempel public service.
de gör väldigt bra saker. Ibland har de fel och justerar. Andra är mer fundersam till. Men utmaningen är nog inte att få människor att bli kritiska heller, utan det är att vidmakthålla det här förtroendet. Och det finns fall från år tillbaka där liksom framstående individer säger att nej, det där är fake. Det är AI som har gjort det. Mm. Och då måste rättsväsendet bevisa att nej, det är inte fake. Vi ska bevisa att bevisen är bevis. Och det faller ju också ett stort ansvar på de medier som vill använda AI att också göra det på ett ansvarsfullt sätt, tänker jag. Du, tiden rinner tyvärr ut, men jag skulle kunna stå här och prata om det hur länge som helst. Jag hoppas att du stannar kvar lite så kan vi prata bakom kulisserna. För nu ska vi hoppa vidare. Tack så hemskt. Tusen tack. Mycket.